visst är det lite extra allt över den här helgen. Det är extra mat och extra godis och extra presenter. Här kommer ett tips om hur du kan pimpa ditt Scrivener-dokument lite extra. Det finns ju jättemånga ikoner att välja på när du vill ge textarken i pärmen lite individuell prägel. Och när du tycker att de ändå inte räcker till så kan du lägga till egna. I den här rutan kan du importera bilder som ikoner i det enskilda Scrivener-projektet. Och här kan du lägga ikoner som ska finnas i alla projekt. För att hämta in en bild till programmet trycker jag på plustecknet. Och sen bläddrar jag i mapparna på hårddisken tills jag har hittat rätt. Och i det här exemplet har jag använt ikoner som jag hämtat från sajten Pixabay. Scrivener rekommenderar 90x90 pixlar som en bra storlek på en ikon. Om filen är för stor för att funka tekniskt så varnar Scrivener när du importerar den. Och nu finns mina julikoner att tillgå när jag vill ge textarken en extra stämningsfull outfit. Nu är det ju hög tid att jag själv byter image och blir lite mer säsongsbetonad. Till alla kunder, kontakter och konkollegor. God jul och gott nytt skrivår. Vi ses!